Ja men goddag dagarna, är tillbaka med ännu en live commentary på Black Ops 2! Episod 6, jag är inte helt säker. Tillbaka till BO2. Spelar ingen roll, lite sticks and Stones, lite pinnar och stenar. Eller ja, snarare knivar och pilar. Men men, vi får se hur det går här. Har du nyss börjat? Jag kanske ska vinna, jag kanske ska vinna om jag inte blir... Bank... Jag nyss börjat, fan! Om jag blir bankrupt eller inte, vilket jag blev, så fuck it. Nej, det blev inte det, Nej, det blev det inte alls. Okej, okej, spelar ingen roll Kom igen, visa dig, visa dig Ja, jag ser dig OOOH Det är så epic träff, se vad är det vart, det var total äg, nej nån mer här Var tog du vägen? Kom igen, alltså alla springer jämt ifrån mig, de bara, oh, du är de du måste springa och gömma mig Kom igen, kom igen, ooo oh, träffade jag dig med. bitch Kom igen, jag är inbott idag, vad fan är det här? Okej, med en aimbot. Jo, där! Yeah! Kom hit, jag vet vart du är. Jag tror jag vet vart du är. Whoop! <laughs> oh, nej, fan att jag missade dig. Kom tillbaka! Ja! Yeah. Ta min yxa, ta min yxa! Oh! Okej, okay, jag fick mig, fuck! Jag också, också passa på att säga att jag har skaffat Twitter, Woo. Jag har skaffat Twitter. <laughs> Skitcoolt, va? Nej, men ni kan gärna gå in och följa mig för ni vill. Den spelande uttern, eller spelande uttern heter jag egentligen, men det går att söka på spelande nu ni kommer hitta mig på Twitter och så får ni se alla mina fina updates. Jag vet inte riktigt hur jävla aktiv jag kommer vara egentligen, men... Ni kan gärna gå in och följa mig där ifall ni vill, va? Men... Kom igen! Oh shit shit shit! Ja! Headshot med, det är fan epic! Okej, okay, nu måste jag använda min crossbullet här. Oh shit! Okej, okay, jag ändrade mig. Skitsamma, alltså jag kan nog vinna den då ändå. Behöver bara bankrappna nån snubbe, vart är du? Vart är du lille Hult? Kom igen, ta den här, ta den här! Ooh, bankrupt bitch! Inga mer pengar för dig! Vad håller du på med bitch? Jag äger dig varje dag! Shit! Ah, ah, kom igen! Ah, shit! Nej det är bra, det är bra. Fan! Jag tror jag träffade honom. Jag tänker inte gå upp där, han kommer bara kampa sönder och döda mig bara. Sprängs i bitar! Här. Kom igen! Ta min lilla pil, ta min pil! Skit att ta min pil! Oh, vad träffar du på? Du träffar ingenting? Nej, nej. Ah, oh, fuck! Han fick mig, jävla bankrupt snubbe Det är fortfarande lugnt, vi kan bankrupta ettan. Oh, shit! Nej, nej! Vad fan ska vi alltid springa runt här? Är det det där du tycker det är roligast av allt eller? Han bara, jag gillar att springa runt den här grejen för det är extremt kul. Den här videon kommer förmodligen komma upp skitsent också eftersom jag spelar in den typ <går>, nio eller någonting på kvällen. Åh, oh, nej. Men men det spelar ingen roll, det spelar ingen roll var jag har mina trogna folk som alltid vaknar för mina videos. <går> nej! Okej, okay, han bankrupt inte mig, nice. Han måste alltid använda kniv den här stunden, sluta använd kniv. Kom igen, var som en riktig man. Använd pilbågen det är armborst. Nej, hallå? Jag knivar honom fyra gånger! Vad fan är det? Fyra gånger? Okej, okay. visst. Superman, odödlig. Oh, jag har mina smörknivar som inte funkar alls va? Nej, nej! Åh, <håll> oh, det går ju så jävla dåligt just nu. Kan jag träffa någonting tror Kom igen. Kom igen. Ta min smörkniv, ta min smörkniv. Ja, smörknivar, bitch. Utan använder jävla fucking och ge mig Tomawalk, nej! Nej, missar allting, nej, oh shit! Och såklart så ska han träffa mig Det är enda de gör, de Bankrupt, de där snubbarna, jag 8 812, det går ju fantastiskt dåligt Men men, det är party games, ingenting seriöst Ingenting seriöst, ta den där Kom tillbaka hit Skjuter den ändå Man vet aldrig va Det där är, jag kommer jag kommer träffa, jag kommer träffa, jag träffa, oooh! Det är så epic! Ut är armborst-man alltså, för fan. Träffade jag också. Nej, okej, okay. tror att han knivade mig till alla fall. Var, var är ett någonstans? Var är han någonstans? Jag saknar Black Ops 1, då kunde man se vart ettan var. Hela tiden, det var asbra. Okej, okay, okej. Okay. Ja, ja. sluta springa runt bil. Oh! Fick dig bitch. Åh oh, nej, jag tror att jag träffade. Ja, ah, äggd Okej, okay, jag vet fortfarande att ni är här. Kom igen! Ah, du missade! Woo. Kom igen! Fan, nu går vi fan hem nu! Okej, okay, nu fan vad jag tog igen där. Okej, okay, jag kan fan vinna! Nej! Det är slut! Det är slut! Det är slut! Bankrupt, Nej! Åh, <laughs> oh, shit! Ganska epic matchen då. jag kom två Vad ska man göra? Jag fick världens sämsta start, så att... <laughs> det är som det är helt enkelt, det är som det är va. Kolla på det här, kolla på final Men fy fan kan den missa där hårt med yxan? Han är ingen ackuracy överhuvudtaget? Oh, jag slänger där borta för ifall det finns en osynlig skugga som jag kan döda. Nej nej men... <laughs> I alla fall, jag hoppas ni gillar den här kommentaren, eller live-kommentaren snarare. Det är alltid kul att köra lite Black Ops 2, komma tillbaka till... Jag tror Black Ops 2 är ett av de spel jag har kört mest faktiskt, jag har kört Black Ops 2 jävligt mycket, både på PS3 och Xbox 360, så det är alltid kul att komma tillbaka till det. Så ja, jag hoppas ni gillar videon helt enkelt. Glöm inte att följa mig på Twitter och allt det där, med Det är asviktigt boys. Nej men, ja, det var allt jag hade att säga idag, så ni får ha det så bra så hörs vi i morgon igen. hej då